Ja, Max Forsberg, här står vi efter en 0-0-match mot Öster här på Värnsvallen. Vilka är dina intryck efter så här efter matchen? Det var svårspelat idag. Strävmatta, rätt högt gräs och det var mycket kamp och inte så mycket chanser. Så 0-0 är väl sett till matchbilden rätt så rättvis. Hur tycker du att det funkade just med kampen? Det var ju väldigt mycket... Båda lagen slog ganska långt och mycket mittfältsdueller. Ja, absolut. Första kvarten så var vi inte alls inne i det. Men sen växte vi in i det ju längre det blev. Och sen båda lagen, det var fram och tillbaka så det var mycket springa. Det var ett par straffsituationer i matchen, både fram och tillbaka. Hur upplever du dem? Vi kan börja med Hansen kanske. Ja, alltså, jag passar ju så jag får en bra boll av Björn och... hitta Sinan och han försöker ju lobba över tillbaka den och alltså, som jag ser det så är det en solklar hans. Han är uppe med händerna rätt högt uppe och jag tycker en solklar hans. Men sen deras, de har väl någon men det är liksom de skjuter på jag vet inte, jag har inte sett. Det var ju ett läge där du var inblandad också där bollen seglar över Öster försvaren och tar ner på bröstet. Så det ser ut som att det blir lite dagen där. Ja, kanske skulle ha lagt mig. Jag vet inte men ja. Jag ser bollen rätt sent och jag försöker få ner den snabbt men den är för långt ifrån mig. Jättebra. Bra lirat, Max. Tack.